Och det är dags för frågestund. Ledamöter som får ordet har rätt till en fråga på längst en minut med ett svar från statsrådet på längst en minut. En eventuell kompletterande fråga och svar får ta längst en halv minut vardera. Frågor och svar tas från talarstolarna framför podiet. När frågeställaren får ordet meddelar jag även vem som blir nästa frågeställare. Den ledamoten ska då göra sig redo. Platsen här framme är avsatt för den väntande ledamoten. En fråga ska vara av övergripande allmänpolitiskt slag eller avse ett ämne som faller inom statsrådets ansvarsområde och rör dennes tjänsteutövning. Idag är det 19 ledamöter som föranmält att de vill ställa frågor. Under den sista delen av frågestunden kommer jag förmodligen inte att tillåta kompletterande frågor. Jag ber alla deltagare att respektera talartiderna. Därmed vill jag hälsa statsråden välkomna. Frågor besvaras idag av miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet, försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna, som med kort varsel ersätter statsrådet Ann Linde, samt statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna. Miljö- och klimatminister Isabella Lövin besvarar såväl allmänpolitiska frågor som frågor inom sitt eget ansvarsområde. Jag kan notera att eftersom utbildningsministern har kommit in med kort varsel så finns det inte så många föranmälda frågor till henne. Ordet går först till Paul Jonsson, Moderaterna. Och jag får be frågeställare nummer två som är Charlotte Kvensel, Sverigedemokraterna, att göra sig redo. Paul Jonsson. Tack, herr talman. Jag vill rikta min fråga till försvarsminister Peter Hultqvist. Sverige behöver ett starkare försvar eftersom den säkerhetspolitiska utvecklingen i vårt närområde fortsätter att försämras. Inom försvarspolitiken strävar vi efter breda politiska överenskommelser. Det ger en styrka och en långsiktighet i de beslut som fattas. Men under det senaste året har vi ju sett hur regeringen har valt att ignorera viktiga slutsatser ifrån försvarsberedningen. Det har till exempel handlat om bedömningen om risken för ett väpnat angrepp, men även om hur totalförsvarsfrågorna ska organiseras i regeringskansliet. Det skapar en osäkerhet, herr talman, kring om regeringen faktiskt ser på försvarsberedningens status. Jag skulle därför vilja fråga försvarsministern. Är försvarsberedningens rapport fundamentet för nästa försvarsbeslut eller är det enbart ett diskussionsunderlag? Samt är regeringen beredd att ställa sig bakom den ekonomiska nivå för försvarsutgifterna som försvarsberedningen kommer att föreslå? Tack, herr talman. Tack, försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna. Herr talman, det finns inget tvivel om att Sverige behöver ett starkare försvar. Och det är så att under de år som vi nu har suttit i regeringsmakten så har vi sett den utvecklingen mot en ökad krigsduglighet och mot en ökad militär förmåga, vilket var ytterst tveksamt under de 8 år som ni satt i regeringen. När det gäller försvarsberedningens rapport så har den ännu icke presenterats, men jag förutsätter att den kommer att utgöra grunden för nästa försvarsinriktningsbeslut som är planerat till våren 2020. Sen är det så att jag tänker inte föra några förhandlingar här i kammaren om ekonomiska nivåer. En sak vill jag dock säga. Det är det att erfarenheten är att försvarsbeslut löper en risk att vara underfinansierade eller att man inte når ända fram i finansiering. Det leder i sin tur till ständiga omförhandlingar. Det är dags att ju slut på de omförhandlingarna och det kanske är så att Försvarsmakten och FMV bör också göra sin bedömning av ramen innan man fastställer och gör en politisk överenskommelse. Det handlar om att det man kommer överens om också ska hålla i konfrontationen med verkligheten. Tack, Paul Jonsson. Tack, herr talman, och tack försvarsministern för svaret. Jag vill bara inskärpa att vi moderater nu förväntar oss att Socialdemokraterna som det stora regeringspartiet faktiskt ska vara villiga och ingå en politisk överenskommelse också om försvarsekonomin. Vi har haft en försvarsberedning som har jobbat i 2 år och dess slutrapport måste ses som en helhet där man kombinerar säkerhetspolitisk analys, försvarspolitiska satsningar och försvarsekonomi. Och vi måste ytterst, herr talman, ta den försämrade säkerhetspolitiska omvärldsmiljön på största allvar och tillföra de medel som krävs för att stärka försvaret.
Tack, försvarsminister. Herr talman, är det några som tar den säkerhetspolitiska miljön på allvar så är det vi. Vi jobbar med det här dagligdags, tar del av olika rapporter, parerar olika saker, fattar olika beslut i vardagen, i verkligheten och inte bara diskuterar. Sen när det gäller ekonomin så bör man sträva efter, och det borde vara ett gemensamt intresse för så många som möjligt, att man har så mycket fast mark under fötterna som man någonsin kan. Eller är det så att Paul Jonsson tycker att det är tillfredsställande med återkommande omförhandlingar och prognoser som inte visar sig stämma? Tack. Nästa frågeställare är Charlotte Kvensel, Sverigedemokraterna, därefter Magnus Ek, Centerpartiet. Tack, herr talman. Isabella Lövin. I maj förra året presenterade EU-kommissionen sitt nya förslag till långtidsbudget. Där föreslår man att den svenska EU-avgiften ska öka med i storleksordningen 35%, vilket motsvarar drygt 15 miljarder kronor per år. Sverigedemokraterna har varit mycket tydliga med att vi tvärtom vill se en sänkt EU-avgift. För mindre än månad sedan stod finansministern här i kammaren och sa: när Storbritannien lämnar EU måste naturligtvis EU-budgeten rätta munnen efter matsäcken. Därför driver vi linjen att budgeten ska ligga kvar på 1% av BNI. Min fråga är regeringen beredd att använda sitt veto i syfte att stoppa budgetförslaget från kommissionens sida? Jag skulle uppskatta om frågan besvaras med ja eller nej. Tack. Tack. Miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Tack, herr talman, och tack Charlotte Kvensel för frågan. Ja, vi ser inte med stor entusiasm på att Storbritannien nu lämnar EU, och det kommer att ha en påverkan på prognoserna för EUs långtidsbudget. I första hand så arbetar ju regeringen för att Storbritanniens utträde inte ska påverka budgeten, utan att vi behöver se över vilka utgiftsposter som går att minska på. Här ser vi att strukturfonder, att även jordbruksstöd är delar där vi kan se en omfördelning och en minskning. Och för oss är det ju viktigt att vi inte äter upp ytterligare budgetutrymme för Sverige i att vi får en oproportionerligt mycket större höjning än andra EUs medlemsländer. Men att lägga in ett veto, det är alldeles för tidigt. Vi ser att EU är en väldigt viktig kraft i världen idag, och här behöver vi också se till att EU fungerar. Tack. Tack, Charlotte Kvensel. Tack, herr talman. Det är tydligt att Isabella Lövin inte vill svara ja eller nej. Men om 17 dagar har vi ett EU-val. Själv anser jag att svenska folket är värda ett rakt svar från regeringen. Därför upprepar jag: tänker regeringen använda sitt vetorätt för att sätta stopp för en EU-avgift som enligt regeringen själv kommer att tangera kostnaden för hela vårt försvar? Jag tror att alla svenskar skulle uppskatta tydligt ja eller nej innan de går till valurnorna. Tack. Tack. Isabella Lövin. Ja, tack, herr talman. Jag anser att Charlotte Kvensel ställer en omöjlig fråga, därför att det är inte ja eller nej på den här frågan, utan det handlar om att vi ska se till att EU ska fungera så bra som möjligt, och vi ska se till så att vi inte behöver gå in med mer medel än vad som är rimligt för Sveriges andel av EUs budget. Och att torpedera hela EU-samarbetet genom ett veto, det är att gå väldigt långt, och det tror jag Charlotte Kvensel vet. Tack. Magnus Ek, Centerpartiet, därefter Jens Holm, Vänsterpartiet. Tack, talman. Och jag vill rikta min fråga till statsrådet Lövin. Klimatfrågan, det tror jag vi är eniga om, är vår tids ödesfråga. Ska vi klara av den så behöver vi minska våra utsläpp i världen och i Sverige. Tyvärr så ser vi att våra utsläpp minskar på tok för långsamt för att möta de mål vi har satt upp. Jag vill inte fastna i en sifferexercis kring huruvida de ökar eller minskar. Men vi kan vara överens om, och Naturvårdsverket slår också fast, att de minskar i på tok för låg takt. Hur ser statsrådet på
den här utvecklingen? Och framförallt, hur avser man att få ner utsläppen som under förra mandatperioden ökade? Jag är stolt över det vi har kommit överens om i januariavtalet. Men jag vill höra vad regeringen avser att göra ytterligare. Jag vill också gärna höra hur man ser på Europasamarbetet. En offensiv klimatpolitik där har byggt på att vi kan ha en ambitiös bördefördelning där vi tar på oss ambitiösa mål. Hur ska det här hänga ihop ifall vi inte lyckas minska våra utsläpp i en tillräcklig takt? Tack, miljö- och klimatministern. Tack, herr talman, och tack Magnus Ek för frågan. Givetvis är jag minst lika oroad som de flesta andra kring att utsläppen inte minskar i den takt som vi behöver se om vi ska klara vad vetenskapsmännen säger till oss. Vi behöver minska utsläppen med någonstans mellan 5-8% om året för att klara 1,5-gradersmålet. Däremot så känner jag mig trygg i att vi har påbörjat en grundlig omställning utav det svenska samhället. Transportsektorn, industrin, bostadssektorn, där vi tvingar in förnybara bränslen i bensin och diesel och vi ska ha ett stopp för fossila bränslen som vi är överens om i januariavtalet. Och vi jobbar också på EU-nivå med att ha kraftigt förstärkt EUs utsläppshandelssystem. Men det tar tid med den här omställningen och vi behöver göra mer. Vi kommer att lägga fram en handlingsplan för detta enligt klimatlagen i höst för att sektor för sektor berätta hur vi måste stärka politiken ytterligare för att utsläppen ska verkligen minska Tack. I den takt de behöver. Tack. Magnus Ek. Om jag då får unna mig en kompletterande fråga. Är det inte så att en anledning till att vi kanske har tappat en del takt i omställningen här i Sverige, det beror på att det har funnits en osäkerhet i en del av de sektorer som ska leverera de bränslen och den energi som behövs i den gröna omställningen. Det gäller skogssektorn, det gäller villkoren för biogasen och det gäller villkoren för solenergin. Hur avser statsrådet agera för att den typen av osäkerhet inte ska uppstå framåt? Och ifall det finns tid över, det är korta 30 sekunder, men så kanske vi kan återkomma till bördefördelningen. Statsrådet. Ja, tack, herr talman. Ja, vi har ju ett produktionsstöd för biogas. Vi har gett långsiktiga förutsättningar för investeringar i biobränslen i och med bränslebytet som tvingar in förnybart i bensin och diesel. Och vi ser ju nu hur IKEA börjar sälja solpaneler även i Sverige som ett av de prioriterade länderna. Flera elbilstillverkare som också utser Sverige som länder där man vill sjösätta sina elbilar. Så att vi ser ju att vi med vår politik ger säkerhet och Tack. Vi kommer att se mer investeringar. Nästa frågeställare är Jens Holm, Vänsterpartiet. Därefter Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna. Jens Holm, varsågod. Herr talman, jag har en fråga till klimatminister Isabella Lövin. Flyget är en av världens snabbast växande utsläppskällor. Och varje år subventioneras den internationella flygindustrin med ungefär 200-300 miljarder kronor bara här i Europa. Och enligt den så kallade Chicago-konventionen så får länder inte beskatta flygbränsle. Och vill man ändra på det så bör man driva frågan inom det internationella luftfartsorganet ICAO. Den 5 mars i år så stod jag här och debatterade den frågan med finansminister Magdalena Andersson. Finansministern lovade då att det ska tas fram en, citat, genomtänkt strategi för hur regeringen ska kunna driva att den här skattebefrielsen ska kunna avskaffas. Därför vill jag fråga klimatministern, finns det nu, 2 månader efter den här debatten, finns det nu en genomtänkt strategi för hur flygets skattebefrielse ska kunna avskaffas? Tack, miljö- och klimatministern. Ja, tack, herr talman, och tack Jens Holm för frågan. Vi driver den här frågan i ICAO. Det kan Jens Holm vara helt säker på. Samtidigt kan Jens Holm vara lika säker på att det här är väldigt svårt att komma framåt internationellt. Det är många av, som jag skulle säga, de som inte vill se en svensk flygskatt som pekar just på Chicago-konventionen och ICAO och säger att där ska vi driva den här frågan och inte ha en egen flygskatt i Sverige. Och det är just de som vill att vi inte ska gå före i Sverige och heller inte i EU. Så att frågan handlar ju, det är så många olika nivåer på att flyget måste också stå för sina egna miljökostnader. Tidigare har de inte stått för någonting i Sverige. Nu har vi infört en flygskatt. Jag har också kontakt med kollegor på EU-nivå
om ett initiativ för att införa en gemensam flygskatt på EU-nivå. Där kommer vi gå vidare i nästa miljöministermöte i Bryssel. Och vi fortsätter strukturerat med att följa upp de här frågorna på alla nivåer. Tack. Jens Holm. Herr talman, det vore fantastiskt med en gemensam flygskatt inom EU. Nu gäller det skattebefrielsen på bränslet till flygplan. Och vill man på allvar ta bort den skattebefrielsen så fordras ett beslut på ICAO:s generalförsamling. Jag tror klimatministern känner till det. Nästa generalförsamling startar den 24 september. Som vi vet så kan inte klimatet vänta. Då måste det finnas en strategi färdig från regeringen. Jag vill fråga igen, finns det en sån strategi som finansministern har aviserat? Statsrådet? Ja, tack herr talman. Självklart så jobbar våra tjänstemän med den här frågan. Det är en prioriterad fråga. Det är också en punkt i 73-punktsprogrammet, januariavtalet, där vi driver för att vi ska också se till att vi ska ha en internationell beskattning av flygbränsle. Men som sagt var, med det sagt så tyvärr måste jag nog säga att jag är har ganska låga förväntningar att få med mig USA och resten av världen på en sån skatt. Men självklart så driver vi det. Tack. Nästa frågeställare är Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna. Därefter Roger Haddad, Liberalerna. Tack herr talman. För att klara och möta krav på omställning är stöd till forskning väldigt viktigt. Och där borde den svenska staten vara ett föredöme. För Sveriges del borde det i betydligt större omfattning än idag handla om forskning på produktion av hållbara biobränslen. Forskning behövs eftersom vi behöver få fler processer och råvaror godkända som biobränsle för bland annat flyget. Utan svensk produktion blir Sverige beroende av importerat biobränsle. Och det är väldigt tråkigt eftersom vi är en av de första länderna som inför just reduktionsplikt för flygbränsle. Och därmed borde vi också vara de första producenterna av biobränsle för flyget. Vi har ju råvaran själva i form av svensk skog. MKD-budgeten gav 100 miljoner extra till forskning kring biobränsle. Men det här har regeringen nu skurit bort i vårändringsbudgeten. Därför är min fråga till statsrådet Ernkrans. Vad tänker regeringen göra för att stärka forskningen ytterligare kring biobränsle? Eller anser regeringen att det inte behövs? Tack. Tack, statsrådet Matilda Ernkrans. Tack herr talman. Tack för frågan. Det råder väl ingen tvivel om, tror jag, utanför den här kammaren och utanför den krets som ledamoten Kjell-Arne Ottosson befinner sig, att det här är en regering som står upp för att vi ska ha en rättvis klimatomställning och att vi ska satsa rejält stora resurser på just miljö och klimat. Det var ju just det som vi faktiskt ändrade när vi nu fick möjlighet att lägga en ändringsbudget. Vi tillförde ju över 2 miljarder ytterligare till miljö- och klimatbudgeten. Och i dessa satsningar så finns det naturligtvis mera pengar för att utveckla vad vi kan använda vår svenska skog till. Till exempel till biobränsle till flygen. Men det finns också många andra saker som vi ska använda den svenska skogen till. För det är en fantastisk råvara som vi naturligtvis ska använda i klimatomställningen. Det gör den här regeringen. Tack. Tack, Kjell-Arne Ottosson. Tack för det, talman, och tack för svaret. Ja, Matilda Ernkrans, det är ju så att ni la tillbaka en hel del saker som vi har pratat på tidigare, som era egna experter har sågat och sagt att det här är inte effektivt. Det här är inte politik som för framåt. Forskare på Luleå universitet har visat på hur enbart rester ifrån skogsavverkning kan försörja det svenska inrikesflyget med biobränsle utan att vi behöver avverka mer skog. Med den teknik vi har idag ser de att vi är nästan uppe i 100%. Vi ser potentialen. Tack. Men det verkar inte regeringen att göra. Varför? Statsrådet? Herr talman, Sverige är en ledande forskningsnation. Vi är det land i Europa som lägger i relation till vår BNP störst andel på forskning och innovation. Den här regeringen står upp för forskning och innovation. Det gäller också miljö- och klimatforskningen. Man kan inte spara bort 2 miljarder och tro att man ska ersätta det med 100 miljoner till Formas. Så funkar det inte. Man måste ha en helhet och man måste på riktigt se till att klimatomställningen blir rättvis och bärs av forskning och innovation, men också en omställning för människor i sin vardag, så att man kan göra den här omställningen på ett klokt sätt. Tack. Det gör den här regeringen. Roger Haddad, Liberalerna, och därefter Mattias Vepse, Socialdemokraterna.
Tack, herr talman. Liberalerna har under våren här lyft upp frågan om arbetsro och studiero i skolan. Och det är ju en jätteviktig fråga för att upprätthålla kunskapsskola och inte minst att elever som har mest behov av en kompenserande skola faktiskt också kan lära sig någonting och inte störas av andra elever. Men vi noterar, herr talman, i flera studier, bland annat från Skolinspektionen, att fler elever störs av andra elever. Och det framkommer också i Skolverkets senaste rapport att även när man bryter mot ordningsregler på skolorna så i 30% så uppger man att läraren inte ingriper, alltså ger en konsekvens. Till detta så visade Skolverket också att rektorer sällan eller aldrig använder de disciplinära åtgärder när det inträffar stök och bråk i skolan. Och därför vill jag ställa fråga till utbildningsminister Anna Ekström, herr talman, hur hon ser på det här, att fler i skolan inte använder de disciplinära åtgärderna som faktiskt skollagen ger. Tack, utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna. Ja, tack, herr talman. Trygghet och studiero i våra skolor är viktigt. Stök, försena ankomster, oro i klassrummet, våld och hot ska inte ha en plats i vår skola. De elever som går i skolan ska vara skyddade från andra elevers stök och de lärare som går i skolan ska ha en arbetsmiljö värd namnet. Jag tycker att det är viktigt att vi har bra regler på plats och jag tycker det är viktigt att de regler som finns efterlevs. Jag ser med oro på en utveckling i skolans värld där föräldrar och elever allt mer agerar som kunder på en marknad och där läraren och rektorn riskerar att hamna i ett underläge. Det underläge man hamnar i när man är tvungen att anpassa sig efter kundernas krav. För mig är det självklart att trygghet och studiero ska upprätthållas och ordningsregler ska följas. Och jag utgår ifrån att Roger Haddad håller med mig om att det är viktigt att säkerställa att skolan ska vara fri från den typen av oegentligheter. Och jag utgår ifrån att vi i vårt kommande samarbete i januariavtalet kommer att säkra detta. Tack, Roger Haddad. Ja, herr talman, det är därför Liberalerna ställer frågan om studie- och arbetsro för att den är oerhört central inom skolpolitiken. Det är inte bara hot mot lärare utan att lärare och vuxna inte vågar ingripa mot stöket. Och jag har inte fått svar på frågan hur utbildningsministern ser på de här slutsatserna som Skolverket, alltså ministerns egen myndighet under sig, konstaterar att rektorer av olika anledningar inte använder de disciplinära åtgärderna. Vad tänker regeringen göra åt det här? Tack, utbildningsministern. Ja, tack, herr talman. Vi ska stärka ordningen i skolan. Vi har redan påbörjat ett arbete tillsammans med bland annat Liberalerna för att införa en nationell plan för trygghet och studiero. Vi vill förbjuda mobiltelefoner som stör på lektionerna och vi vill säkerställa att det ska vara möjligt och lättare att omplacera och stänga av elever som stör. Jag utgår ifrån att de regler som finns följs på ett bra sätt och jag kommer att följa noga att rektorerna har möjlighet att följa reglerna. Men kanske till skillnad från Roger Haddad så litar jag på våra rektorer. De har verktygen och ska använda dem. Tack. Tack. Mattias Vepse, Socialdemokraterna, är nästa frågeställare. Därefter Rasmus Ling, Miljöpartiet. Tack, herr talman. Hur vi hanterar klimatfrågan är avgörande för vår framtid och tiden är knapp. Ska vi lyckas så krävs det att vi gör mer av det som vi vet fungerar, men att vi också lyckas ta fram nya lösningar och forskningens roll i det arbetet är avgörande. På universitet och högskolor så driver den nya organisationen Klimatstudenterna en viktig debatt om hur lärosätena kan ta sitt ansvar både när det kommer till att minska sitt egna klimatavtryck men också på det sätt forskningen kan visa ett ansvar. Min fråga går till statsrådet Matilda Ernkrans. Vad gör regeringen för att öka omställningstrycket och hur ser statsrådet på forskningens och universitetens roll i arbetet att nå våra klimatmål? Tack, statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna. Herr talman, tack Mattias Vepse för frågan. Jag har själv mött klimatstudenterna. Det var en av de första organisationerna som jag mötte som nytt statsråd. För Sverige har ju numera fått en forskningsminister som också är djupt engagerad i klimat- och miljöfrågorna. Jag är fullständigt övertygad om att det klimatstudenterna gör och det man driver inom och mellan varandra i lärosätena kommer att påverka också på vilket sätt som lärosätena kan ta ytterligare ansvar för klimatomställningen. För det kommer man att behöva göra.
Det är redan inskrivet i högskolelagen om ansvaret för en hållbar utveckling. Det är någonting som naturligtvis regeringen noga följer i myndighetsdialoger och annat med lärosätena, hur man tar sig an detta. Jag känner också en väldigt stor tillförsikt i att den här debatten och den här omställningen är verkligen här nu, och jag är väldigt övertygad om att våra lärosäten vill och behöver vara en del i den omställningen. Tack, Mattias Vepsen. Tack, herr talman, och tack statsrådet för svaret. Inför EU-valet så anger en majoritet av väljarna att klimatfrågan är den viktigaste. Och Sveriges regering har, som vi hört här, höga mål och ambitiösa ambitioner och har satsat stort på klimatet. Men vi kan göra ännu mer inom ramen för EU och ta ett ännu större ansvar för en rättvis omställning som omfattar alla. Följdfrågan blir då, hur ser ministern på EUs framtida forskningsarbete? Tack, statsrådet. Herr talman, det är oerhört viktigt att vårt EU-samarbete också bär forskningen. Och vi har ju ett samarbete inom EU som, om vi får det på plats, så kommer det bli världens största forskningsprogram, nämligen Horisont Europa. Här har regeringen drivit på för att också det programmet ska bära hållbarhet, jämställdhet och att det ska vara forskning av högsta kvalitet. Och vi socialdemokrater har ju så sent som för några dagar sedan varit väldigt tydliga om att vi vill gärna att en tredjedel av forskningen faktiskt ska gå till en rättvis klimatomställning. Tack. Rasmus Ling, Miljöpartiet, därefter Maria Stockhaus, Moderaterna. Herr talman, utanför fönstret slår våren ut och marken blir grön igen. Det är nog många av oss som emellanåt känner att vi skulle vilja ägna mer tid och vara ute i naturen, känna dofterna och se livet som myllrar, men också uppleva den tystnad som finns. Jag har en fråga till utbildningsministern. Det är ett problem att tillgängligheten till naturupplevelser är olika, och inte minst för barn och inte minst för skolelever. Jag skulle vilja veta ifall utbildningsministern avser att göra något för att minska den skillnaden som finns och göra tillgängligheten till naturupplevelser bättre för barn som inte har det naturligt i sitt närområde. Tack, utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna. Ja, tack, herr talman, och tack Rasmus Ling för en väldigt bra fråga. Vi har i vår svenska skola, i våra läroplaner och i våra kursplaner, ett rikt innehåll som speglar de kunskaper som barn behöver ha med sig för att kunna inte bara arbeta, inte bara studera vidare, utan också vara ansvarskännande vuxna medborgare som tar del av allt det som finns i vårt land, bland annat rika naturupplevelser. I flera av de ämnen som finns i skolans läroplaner så finns detta noggrant beskrivet. Jag har inte tid att här redogöra exakt för hur, men jag är helt enig med Rasmus Ling om vikten av att det här är något som genomsyrar våra kursplaner. Jag vill också meddela att regeringen alldeles nyligen har givit Skolverket i uppdrag att förtydliga hur Agenda 2030 bättre kan genomsyra undervisningen. Det är ju själva verket sånt som redan finns tydligt beskrivet i våra styrdokument. Tack, Rasmus Ling. Herr talman, tack så mycket för svaret, och jag är glad över att det tas på allra största allvar. En relaterad fråga som också är aktuell i många kommuner, inte minst i min egen i Malmö, så diskuteras det också kring skolgårdar och vikten av att elever får möjlighet att röra sig på raster. Och man vet ju också att betydelsen av fysisk aktivitet ute har väldigt stor betydelse. Så jag hoppas att detta är någonting också som utbildningsministern kommer att tillse framöver, att det inte fuskas med från kommunerna. Tack, utbildningsministern. Ja, tack, herr talman. Frågan om fysiskt och också psykiskt välbefinnande är en fråga som tar en allt större plats i den internationella diskussionen om vad som är en bra skola. Och de ledande skolnationerna, de med höga kunskapsresultat, tyvärr högre än de svenska skolresultaten, ja, de börjar i större och större utsträckning skriva in målsättningar i sina styrdokument kring elevernas välbefinnande. Och frågan om fysisk aktivitet tar en större och större plats både i forskningen och den internationella diskussionen. Och jag kommer med intresse att följa den debatten och säkert återkomma till Rasmus Ling med i den här Tack. Diskussionen, för den är väldigt värd att ta. Tack så mycket. Maria Stockhaus, Moderaterna, därefter Cassandra Sundin, Sverigedemokraterna.
Tack, herr talman. Min fråga går till ministern för högre utbildning och forskning. En av de absolut viktigaste förutsättningarna för att vi ska få en bra skola i Sverige är att vi har tillräckligt med välutbildade lärare. Och nyligen så kom ju UKS första halva av deras utvärdering av lärarutbildningarna i Sverige. Och det är ju inte direkt uppmuntrande läsning. Hälften av lärarutbildningarna får omdömet ifrågasatt kvalitet. Bland annat så handlar det om bristande koppling till forskningen som är en viktig del av kritiken. Men även OECD har ju kommit med kritik kring våra lärarutbildningar redan 2014. Det handlar om för lite lärarledd tid och antal lärosäten. Att det behövs åtgärder, det hoppas jag att jag är överens med ministern om. Men jag är lite nyfiken på att höra hur tidsplanen ser ut, för det här är ett akut läge. Tack, statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Tack, Maria Stockhaus, för frågan. Jag vill verkligen understryka att har ett väldigt stort engagemang och regeringen ser mycket allvarligt på att vi faktiskt ser till att vi får lärarutbildningar som håller god kvalitet över hela landet. Men däremot så ser vi ju den utvärdering som vi nu har fått en delutvärdering av som ett viktigt instrument att arbeta i att förbättra kvaliteten på lärarutbildningarna. Min bild är också att lärosätena som har fått ifrågasatt kvalitet är väldigt engagerade i att rätta till detta och se till så att man faktiskt får behålla rätten att ge examen. Och det vill vi ju att man ska göra, för vi behöver fler välutbildade lärare i våra skolor. Det man kan fundera på är ju om Moderaterna och Maria Stockhaus är så engagerade i detta. Varför kommer det sig att ni har sagt nej till de 300 miljoner i kvalitetsförstärkning för att just förbättra i lärarutbildningarna som den här regeringen har levererat? Tack, Maria Stockhaus. Tack, herr talman. Jag skulle vilja ta upp en helt annan fråga dessutom i den här när det gäller lärarutbildningen, och det gäller avhoppen. För det är ju faktiskt ett jättestort problem att det är många som börjar på lärarutbildningen men det är väldigt många som hoppar av. Och enligt UKÄ som var på utskottet idag så har det en tydlig koppling till vilka gymnasiebetyg man hade när man kom in. Regeringen har ju tidigare utökat antal platser stort och det har ju sänkt intagningspoängen till lärarutbildningarna. Vilken slutsats drar regeringen av den här satsningen med tanke på att UKÄ är så tydlig med att avhoppen ökar om intagningspoängen sjunker? Statsrådet. Tack, herr talman. Jag uppskattar engagemanget från Moderaterna. Det hade ju varit smakligt om det också hade följts upp med att svara på frågan om man nu är så engagerad i detta. Varför säger man nej till den kvalitetsförstärkning som är gjort för att stärka kvaliteten i lärarutbildningarna? Och dessutom när det gäller avhoppen så har det också att göra med hur man får till sin verksamhetsförlagda utbildning. Och också här är det ju faktiskt så att den blir ju bättre om man har en bättre ekonomi att hantera en verksamhetsförlagd utbildning. Tack. Så att vi får väl återkomma till denna diskussion. Tack. Tack. Cassandra Sundin, Sverigedemokraterna, är nästa frågeställare. Därefter Lars Thomsson, Centerpartiet. Tack, herr talman. Min fråga riktar sig till miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Sveriges nuvarande strategi för den arktiska regionen är från 2011 och formades efter dåtidens geopolitiska läge och möjligheter. En uppdatering gjordes 2016 som berörde klimat- och miljöfrågor, men inte övriga frågor. Nu är det 2019 och mycket har förändrats inom den arktiska regionen sedan den första strategin lades. Totalförsvarets forskningsinstitut har nu i dagarna gått ut och påtalat att strategin från 2011 inte längre är aktuell. Min fråga är därför, ämnar regeringen arbeta fram en ny strategi som är aktuell i dagens geopolitiska och säkerhetspolitiska läge? Tack. Tack, miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Miljöpartiet. Tack, herr talman, och tack Cassandra Sundin för frågan. Ja, Arktis är verkligen en region nu som tilldrar sig väldigt stort internationellt intresse. Vi märkte det på Arktiska rådets möte här helt nyss, där man för första gången på 23 år inte kunde enas om en ministerdeklaration. På grund av att USA motsatte sig alla skrivningar som hade med klimat att göra. Och det här är ju i sanning väldigt oroande att vi inte ska kunna samarbeta och inte kunna erkänna det kanske allra största hotet mot den arktiska regionens flora och fauna och för människorna där.
När det handlar om att utarbeta en ny strategi för Arktis, det är utrikesministerns ansvarsområde och jag ser att vi naturligtvis kontinuerligt uppdaterar alla de utrikesstrategier som Sverige och regeringen har. Tack, Cassandra Sundin. Tack, herr talman. Då får jag tacka statsrådet så mycket för svaret. Nu är det ju stundande EP-val och det finns ju en stark vinst i att samordna nordiska röster i EU-parlamentet. Är ministern beredd att lyfta Arktis på den gemensamma agendan? Tack, statsrådet. Ja, tack herr talman. Vi lyfter Arktis ständigt. Sverige är ju ett av länderna som är med i Arktiska rådet. Vi är en arktisk nation. Vi ser hur många länder och många intressen tittar på Arktis just nu. Och det är självklart så att vi kommer att fortsätta samarbeta med de andra arktiska länderna så som vi har gjort. Och fortsätta också prioritera den här frågan. Och det finns många aspekter på detta som är bekymrande. Tack. Nästa fråga går till Lars Thomsson, Centerpartiet, därefter Magnus Oscarsson, Kristdemokraterna. Herr talman, min fråga är riktad till försvarsminister Peter Hultqvist. Vi har fått en militär återuppbyggnad på Gotland, vilket är väldigt bra av många skäl, och gotlänningar är väldigt positivt till det. Dock så hände en sak för 2 veckor sedan precis idag. Tofta skjutfält fick ett nytt beslut med ett påverkansområde som verkligen oroar. Det får den konsekvensen att det, dagens nya påverkansområde är 20 gånger större än tidigare. Trots att det är samma vapenslag som är i aktion. Inom det här området så är det 4400 boende. Det är det viktigaste utvecklingsområdet vi har på Gotland. Har byggts jättemycket de senaste 15 åren. Så min fråga till ministern är ministern beredd att ta initiativ och ge Försvarsmakten i uppdrag att söka lösningar för att hitta samexistens mellan Försvarsmakt och civilt befolkning på Gotland? Tack. Försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna. Herr talman, vi brukar inte utöva ministerstyre från regeringens sida, och det här är ställningstagande som ligger i en annan myndighetssfär och på andra beslutsnivåer än på Försvarsdepartementet. Tack, Lars Thomsson, Centerpartiet. Tack för frågan, för svaret. Jag uppfattar inte alls att det är ministerstyre om man ger ett tydligt uppdrag. Jag ser väldigt stora problem. Om vi inte åtgärdar det här så får vi minska försvarsviljan. Vi minskar förmågan till totalförsvar som är helt beroende av det privata näringslivet. Och vi minskar och får svåra rekryteringar av kommande personal på Gotland som kommer att ske på Gotland. Så problemet behöver lösas. Och hoppas att ministern är beredd att ta ett initiativ och ge ett uppdrag, vilket försvarsministern kan göra. Tack, försvarsministern. De här frågorna hanteras ju i en ordinarie gång som är fastställd också av Sveriges riksdag. Och vi brukar inte intervenera i den typen av processer, utan de beslut som nu fattade, de får väl då i så fall hanteras inom de ordinarie regelverk som finns i de här sammanhangen. Och det är mitt svar. Tack. Nästa fråga går till Magnus Oscarsson, Kristdemokraterna, därefter Thomas Kronståhl, Socialdemokraterna. Herr talman, min fråga är till försvarsministern. Landets självförsörjande livsmedel har under en lång tid varit en icke-fråga. Maten kommer ju, den ordnar sig alltid, har man sagt. Idag vet vi att det inte är så enkelt. MSB har gett ut samhällsinformationen om krisen eller kriget kommer. Och debatten förs hur faktiskt sårbara vi är i landet. Sveriges självförsörjning av livsmedel är under 50%. Tyvärr sjunker siffran hela tiden. Varje vecka lägger 5 mjölkbönder ner sin verksamhet därför lönsamheten är för dålig. Sverige klarar cirka 12 dygn vid en kris eller krigssituation. Sen är hyllorna tomma i livsmedelsbutikerna. Här i Stockholm, huvudstaden, är det tomt redan efter 2 dygn. Så min fråga är till ministern. Har regeringen en plan för vem eller vilka som ska hjälpa oss i Sverige med livsmedel vid en kris eller krigssituation? Tack. Tack, försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna. Herr talman,
Jag tror i högsta grad det här är ett stort gemensamt problem för samtliga partier i Sveriges riksdag, inklusive KD. Jag vet inte om det är någon som har så här, överhuvudtaget en omedelbar lösning att presentera. Om det är så att frågeställaren har det så vill jag gärna se den. Vi är inne i början på uppbyggnaden av ett totalförsvar. Det här drogs ner väldigt mycket efter det kalla kriget. Och det är klart att självförsörjningsfrågorna är en av många frågor som måste hanteras i hela det perspektivet. Och jag ser framför mig en stegvis utveckling under kommande år. Det här är en av de frågor som måste hanteras, men det måste också finansieras. Och det är ett faktum att här finns det en skörhet i systemet som jag tycker är viktigt att man i olika sammanhang belyser. Men enkla lösningar på det hela, det tror jag inte finns, utan vi får nog tillsammans försöka Tack. Se tålmodigt arbete. Magnus Oscarsson. Tack, herr talman, och tack minister för ditt svar. Ja, vi kan bara se på andra sidan Östersjön och titta på Finland, så har en helt annan tänk i den här frågan. Med försörjningsgrad på livsmedel ungefär 80%. Och så klarar faktiskt Finland försörja landets invånare uppemot 12 månader. Här i Sverige är det bara i bästa fall, som jag sa, för 12 dygn. Och ett normalår så har vi väldigt, väldigt tufft. Jag tänkte bara fråga, hur kommer vi märka regeringen och ministern, att kommer det märkas i vårt land att det du sa? Försvarsministern. Herr talman. Det var så att Finland, de drog helt andra slutsatser än många andra länder när det kalla kriget upphörde. Och jag tror att Finland i många stycken hade rätt i sina slutsatser. Vi drog ner väldigt mycket, precis som många andra länder. Och vi har liksom en lång väg att gå här. Och jag tror inte att det är så enkelt som att bara hänvisa till Finland. Utan vi måste hitta en svensk lösning på det här. Och här är det nog så att alla partier i riksdagen har så här en hemläxa att göra. Och vi har väl fått första rapporterna från försvarsberedningen där man kan hitta en del tankar kring framtid, men inte gratis. Tack. Thomas Kronståhl, Socialdemokraterna, nästa frågeställare. Därefter Rebecca Le Moine, Miljöpartiet. Ja, herr talman. Min fråga går till utbildningsminister Anna Ekström och den handlar lite med anledning av att riksdagen har beslutat att införa ordningsomdömen i skolan. Och det är ju en orsak att det har länge pågått en debatt och diskussion kring hur skolan ska komma till rätta med de problem då som är kopplade till stökiga och högljudda elever, och det skapar ju stökiga miljöer som skapar både oro och otrygghet för de elever som vistas i den. Och det är lite av samma tema som Roger Haddad var inne på tidigare, men det hade jag ingen aning om, ministern. Men vi vet i alla fall att vi har en hel del verktyg redan idag och vi gör olika satsningar när det gäller det här. Inte minst så har vi ju skjutit till ett stort antal pengar i budgeten för att anställa fler lärarassistenter, få flera socialpedagoger och annat i skolmiljön. Men ser ministern att just ordningsomdömet som instrument för att uppnå trygghet och studiero i skolan är ett effektivt och relevant verktyg för att uppnå detta mycket viktiga mål? Tack, utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna. Ja, tack herr talman. Det här är ju knepigt att svara på en sån här fråga eftersom riksdagen har ställt sig bakom ordningsomdömen. Och jag har ju full respekt för riksdagens beslut och ska naturligtvis återkomma med hur vi tar hand om det här tillkännagivandet framöver. Men eftersom frågan ställs så måste jag ju säga som jag tycker. Jag tycker att det är att skjuta långt, långt, långt bredvid målet att införa ordningsbetyg eller ordningsomdömen i den svenska skolan. Redan idag så kan våra hårt arbetande lärare och rektorer meddela sig med elevernas föräldrar, skriva olika former av omdömen eller framföra dem muntligt. Och att införa en ordning där alla Sveriges skötsamma elever skulle föranleda långa drapor i form av ordningsomdömen ifrån redan hårt ansträngda lärare, det finner jag väldigt, väldigt olyckligt. Men jag är en minister som finner mig i de parlamentariska spelreglerna och kommer naturligtvis återkomma med hur vi ska ta hand om det här tillkännagivandet. Tack, Thomas Kronståhl. Ja, herr talman, tack för svaret. Jag har en följdfråga lite, för trygghet och studiero i skolan är ju verkligen en prioriterad fråga både för regeringen men också en del av det här avtalet tillsammans med Centern och Liberalerna och Miljöpartiet som vi har slutit. Och min fråga är att
Hur tänker ministern och regeringen arbeta med den här frågan nu för att vi verkligen ska nå målet så att vi kommer vidare? Tack, utbildningsministern. Ja, tack, herr talman. Det är kanske det som retar mig mest med det här. Det är att vi behöver verkligen göra mer för att ge våra lärare och rektorer riktigt bra verktyg att upprätthålla trygghet och studiero. Vi kommer att jobba med en nationell plan. Vi kommer att jobba med större möjligheter att stänga av och omplacera elever som stökar. Och vi kommer också faktiskt att arbeta med att införa ett förbud mot störande mobiltelefoni under lektionerna. Vad vi inte ska göra, tycker jag, är att lägga över ett uppfostringsansvar för eleverna på våra hårt arbetande lärare och rektorer. Det ska faktiskt vi föräldrar göra. Tack. Tack. Nästa frågeställare är Rebecka Luman, Miljöpartiet, därefter Saila Quicklund, Moderaterna. Tack, herr talman. Min fråga går till Isabella Lövin. För någon dag sedan så kom FNs rapport som visar med all tydlighet att vi lever i den sjätte massutrotningen. Runt 1 miljon arter är hotade till sin existens. Och detta sker även i Sverige. Här är på ungefär var tionde art undersökt som är rödlistad. Naturvårdsverkets rapport till EU visar att den biologiska mångfalden är starkt trängd även på hemmaplan. Under 2018 så satsade regeringen 1,4 miljarder kronor på skydd av värdefull natur och 1,2 miljarder till skötsel av värdefull natur. Det handlar alltså om att både skydda värdefull natur och sköta den. Och jag är nu nyfiken på hur har regeringens satsning på miljö och natur, vad har det gett för resultat? Tack. Tack. Miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet. Tack, herr talman, och tack Rebecka Lumoan för den här viktiga frågan. Ja, det förtjänar också att säga att när MKD-budgeten gick igenom så halverades de här anslagen. Och när FN-rapporten nu kom i måndag som visar på den extrema vikten i att vi skyddar natur och till och med återställer natur, så är jag väldigt glad över att vi har ett januariavtal och att vi kommer att lägga fram en budget till riksdagen där vi återställer stora delar av de här anslagen. Vi har kunnat anlägga nya våtmarker som är enormt viktigt för hotade arter. Vi har skyddat över 59 000 hektar mark under förra året, vilket är helt nödvändigt för att skydda särskilt nyckelbiotopsrika marker. Vi har kunnat anlägga statliga ledsystem i fjällen så att vi tillgängliggör också naturen, för att knyta an till Rasmus Lings fråga, hur människor också har möjlighet att komma ut i naturen. Tack, Rebecka Lemon. Tack, herr talman, och tack Isabella för svaret. Den här mandatperioden inleddes, som vi vet, av att M och KD lade den här servettskissen där, som sagt, anslaget halverades, de här två anslagen. I och med vårändringsbudgeten så har vi plussat tillbaka 150 miljoner på skydd och 200 miljoner på skötsel. Men WWF rekommenderar till exempel 10 miljarder kronor bara för att komma i mål med vad som gäller för att skydda de värdefulla skogarna. Hur tror du att vi ska kunna nå våra nationella mål? Tack, statsrådet. Ja, tack, herr talman. Innan MKD-budgeten gick igenom så var vi faktiskt på väg att nå våra nationella mål vad det gäller skydd av värdefull natur. Nu kommer vi inte riktigt att göra det till 2020, och det är väldigt beklagligt. Men regeringen har sedan Miljöpartiet tillträdde och sedan förra mandatperioden skyddat över 1 000 nya områden eller utökat nya områden, så att vi har höjt takten i det här arbetet helt väsentligt, och det är nödvändigt. Nästa fråga går till Saila Quicklund, Moderaterna, och jag kommer från och med nu inte att medge någon kompletterande fråga. Nej. Tack, herr talman. Min fråga är av allmän politisk karaktär och går därför till statsrådet Lövin. Antalet dödsolyckor på våra arbetsplatser har ökat markant, och i januari hade vi det högsta antalet dödsfall på 10 år, hela 9 stycken. Det är alltså fjärde året i rad som dödsfallen ökar, och utvecklingen går i helt motsatt riktning mot regeringens nollvision.
Under 2018 omkom hela 58 personer och det finns en omfattande kritik mot regeringen som faktiskt har myndighetsansvaret gällande bristande samordning mellan myndigheter, för lite resurser, otydlighet och så vidare. Regeringen har det övergripande myndighetsansvaret och har haft det under 5 år. Och man har också haft 5 år på sig för att förbättra situationen, men inte lyckats. Min fråga då till statsrådet Lövin är: vilka insatser avser regeringen att vidta för att förhindra antalet dödsolyckor på våra arbetsplatser? Tack. Tack, miljö- och klimatministern. Tack, herr talman. Och tack, Saila Quicklund, för frågan. Regeringen ser mycket allvarligt på den här utvecklingen och det ökade antalet dödsfall i arbetet. Och vi har en arbetsmiljöstrategi som löper fram till 2020 där det finns en nollvision, precis som ledamoten påpekade. Och ett antal åtgärder har ju gjorts under föregående mandatperiod. Men med anledning av den här väldigt mörka inledningen på det här året så har regeringen antagit ett antal åtgärder. Vi beslutar den 18 april att ge Statskontoret i uppdrag att utvärdera den nuvarande arbetsmiljöstrategin i syfte att ta fram en ny strategi. Och arbetsmarknadsministern har också flaggat för att andra åtgärder kan behövas för att förhindra dödsolyckor och att det ska få en prioriterad roll i den kommande strategin, därför att detta är fullständigt oacceptabelt att människor ska dö på sitt arbete. Och vi ser hur historiskt det har minskat, men det är ändå på en alldeles för hög nivå. Tack. Nästa fråga går till Alexander Kristiansson, Sverigedemokraterna. Därefter Hanna Westerén, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Min fråga är ställd till statsrådet Isabella Lövin. Det stundar ett EP-val och den sociala pelaren ligger just nu på bordet och den bygger på 20 principer i 3 kategorier. Lika möjligheter och tillgång till arbetsmarknaden, rättvisa arbetsvillkor och social trygghet och social integration. Initialt lovades det från regeringspartierna att förslagen i den sociala pelaren inte skulle vara tvingande, men det har redan kommit en rad förslag där det ska bli just påtvingande. Den 16 april röstades det om arbetsvillkorsdirektivet där regeringen stod bakom förslaget. Det finns en del bra saker i pelaren tycker vi, men det är någonting som EU inte ska bestämma över. I förlängningen kommer det att utmana det svenska självbestämmandet. Direktivet kan på sikt äventyra hela vår svenska modell och det råder stor oenighet mellan parterna i denna fråga. Så min fråga är det så att regeringen gång på gång blir lurade av EU, eller är det så att regeringen gång på gång lurade svenska folket genom att säga att det inte ska påverka oss när det sedermera blir lag? Tack. Tack. Miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet. Tack, herr talman, och tack Alexander Kristiansson för frågan. Ja, den sociala pelaren inom EU är en frivillig överenskommelse kring vissa principer där vi ska arbeta tillsammans och också lära utav varandra. Och vi ser ju att väldigt många länder inom Europa har inte kommit till närmelsevis lika långt som Sverige har när det gäller social trygghet och socialt försäkringssystem som tar om hand om både föräldraledighet och den arbetsmarknadsmodell som vi har med den svenska modellen är någonting som vi konsekvent värnar i EU-sammanhang, men som också har visat sig vara väldigt framgångsrik till skillnad från system med minimilön. Vi vill fortsätta ha ett utbyte med andra EU-länder kring de här frågorna. I vissa fall kan det vara så att vi kan gå fram med minimilagstiftning där vi vet att det här är någonting som inte påverkar oss i negativ riktning. Tack. Nästa frågeställare är Hanna Westerén, Socialdemokraterna, därefter John Widegren, Moderaterna. Tack, herr talman. Klimatet kan inte vänta. Massiva åtgärder krävs för att åstadkomma omställning. SMP-regeringen har sjösatt en rad åtgärder för att kraftfullt ställa om Sverige i en mer hållbar riktning. För mig som socialdemokrat är det outsägligt viktigt att arbetet genomförs på ett sätt som inte lämnar någon därhän och som främjar hållbar tillväxt och utveckling i hela landet. Omställningsarbetet måste omfatta alla och erbjuda långt fler möjligheter än hinder.
Jag vill därför rikta min fråga till miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Hur säkrar regeringen att omställningen sker på ett sätt som medför fler jobb och minskade klyftor mellan människor och landsändar? Tack. Tack, miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet. Tack herr talman och tack Hanna Westerén för den viktiga frågan. Den gröna omställningen ser vi ju är en omställning som kommer att omfatta hela landet och också ge nya möjligheter till inte minst de som bor på landsbygden. När vi satsar, när vi tvingar fram biodrivmedel som ska in i bensin- och dieseltanken, ja då är det de svenska skogsnäringarna och de bioraffinaderier som möjliggörs runt om i hela Sverige som också kommer att skapa sysselsättning och säkra ekonomiskt bra villkor för alla. Klimatklivet är ett investeringsprogram som i princip omfattar alla kommuner runt om i landet och vi ser att tusentals nya arbetstillfällen har skapats genom det. Men inte bara där, vi ser också med vindkraften. Det här är nu en växande sektor där väldigt många människor får nya arbetstillfällen runt om i landet och solceller är ytterligare ett sådant exempel. Häromdagen så sa branschen att man behöver minst 8000 nya människor in i denna bransch. Tack. John Widegren, Moderaterna, är nästa frågeställare. Därefter Erik Westroth, Sverigedemokraterna. Tack, herr talman. Jag har en fråga till utbildningsminister Anna Ekström. Svensk jord och skog är några av våra absolut viktigaste framtidsbranscher. Just nu så skriker de här efter kompetens, arbetsförsörjning. Det saknas överallt i hela näringen och särskilt på de som vill arbeta med djur. Vi ser att naturbruksgymnasierna går för högtryck och de har diversifierat sig väldigt mycket med hästutbildningar och entreprenadutbildningar och sådana saker. Men i nuläget kommer det ju inte ut tillräckligt många människor till de gröna näringarna med kvalificerade kunskaper. Och man ser dessutom att våra utlandsfödda ungdomar hittar inte alls till den här näringen. Vad har ministern för tankar om hur vi kommer framåt och kan försörja de gröna näringarna med arbetskraft? Tack, utbildningsminister Anna Ekström. Tack herr talman och tack John Widegren för en väldigt viktig fråga. När jag är ute och träffar arbetsgivare så är kompetensförsörjning och tillgång till rätt utbildad arbetskraft det är prio 1, prio 2 och prio 3. Regeringen hade ett färdigt förslag som lades på riksdagens bord under den förra mandatperioden och som handlade om hur vi skulle stärka yrkesprogrammen. För det här handlar väldigt mycket om gymnasieskolans yrkesprogram som har tappat väldigt mycket i attraktionskraft. Tyvärr så röstade riksdagen ner det förslaget, vilket var en stor besvikelse för mig. Men också en stor besvikelse för Svenskt Näringsliv och samtliga medlemsorganisationer i Svenskt Näringsliv. LO, TCO, SACO och deras medlemsorganisationer. Och jag har i själva verket aldrig varit med om ett så starkt stöd från branschen som det stöd vi fick för det väldigt viktiga förslag som vi la fram. Tyvärr röstade riksdagen ner den. Och den första som ringde mig och var ledsen över det var faktiskt ordföranden i Naturbruksgymnasiernas riksorganisation. Så jag hoppas vi kan komma tillbaka med de förslagen och att riksdagen fattar ett klokare beslut den gången. Tack. Erik Westroth, Sverigedemokraterna. Därefter Marie Axelsson, Socialdemokraterna. Tack så mycket, herr talman. Min fråga går till statsrådet Isabella Lövin. I början av den här mandatperioden var det politiska läget öppet och det var inte klart vilken regering som skulle tillträda eller vilken skattepolitik som skulle bli aktuell. Under hösten valde vi Sverigedemokrater därför att stödja en MKD-budget där bland annat flygskatten avskaffades då den saknar bevisad klimateffekt och dessutom slår hårt mot näringslivet på landsbygden. Undersökningar visar att utsläppen från flygplan radikalt minskat sedan 80-talet främst genom tekniska landvinningar och inte genom skattemässiga incitament. Sverige, som till ytan är ett stort land i EU, står dessutom för en bråkdel av utsläppen inom flyget. Den nya vänsterliberala regeringen väljer då mot bättre vetande att ändå återinföra den skadliga flygskatten. Då är min fråga till statsrådet, vilka statsrådet tror blir de långsiktiga effekterna på urbaniseringen i Sverige när man försämrar förutsättningarna för flyget i Sverige? Tack, miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Ja, tack herr talman och tack Erik Westroth för frågan. Nu är det ju inte riktigt korrekt beskrivning. Vi har sett en fördubbling av flyget i Sverige sedan början på 90-talet och det här är en ökning som
inte är hållbar ur klimatsynpunkt. Och där vi dessutom arbetar och investerar för att erbjuda alternativa sätt att färdas i Sverige genom stora historiska investeringar i järnvägsbudgeten, och vi kommer att bygga höghastighetståg. Och en inrikes flygskatt på 60 kronor som gäller för övrigt inom hela Europa är knappast det som lägger hinder i vägen för utvecklingen i Sverige. Men däremot så ser vi att nu börjar människor tänka till kring flygfrågan, och att flygandets ökning har faktiskt minskat, och prognosen är att faktiskt flyget kommer att minska. Och jag ser att vi ska kunna leva och fungera i hela landet, och det kan vi idag med existerande färdmedel med järnvägen och tack. Det flyg som finns. Tack. Marie Axelsson, Socialdemokraterna, och därefter sista frågeställaren Jasenko Omanovic, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Jag har en fråga till försvarsminister Peter Hultqvist. När kalla krigets dagar var över så började det svenska försvaret att monteras ner. 2010 då slog den dåvarande alliansregeringen spiken i kistan och la den allmänna värnplikten vilande. Nu är vi överens om att Sverige behöver ett stärkt försvar på grund av ett osäkert läge i vår omvärld. Som många av er säkert vet återinfördes värnplikten 2017 under Socialdemokraternas styre. Under den period när värnplikten var vilande slutade många officerare. De gick till andra yrken. Under 2020 räknar Försvarsmyndigheten med att utbilda cirka 5 000 värnpliktiga. Därefter ska antalet öka de kommande åren. Och för att utbilda värnpliktiga så behövs det ju fler officerare. Min fråga till försvarsminister Peter Hultqvist är: hur ska det svenska försvaret få fram tillräckligt med officerare för att matcha antalet värnpliktiga de kommande åren? Tack, försvarsminister Peter Hultqvist. Herr talman, tack för frågan. Det här är en viktig fråga. Försvarsmakten de uppger att de kan klara grundutbildning för upp till 6 000 värnpliktiga med nuvarande tillgång till officerare. Och officersförsörjningen bedöms ändå som en stor utmaning under de kommande åren. Och det finns ett utflöde främst på grund av pensionsavgångar. Att öka antalet som genomgår grundutbildning med värnplikt ökar också antalet som kan söka officersutbildning. Vi får alltså en plattform där många fler som kanske inte tidigare var intresserade får möjlighet att intressera sig för det här yrket. Vi har också återanställt officerare som lämnat Försvarsmakten. 2018 återanställdes 70 stycken. Vi har också ett projekt som heter Fler vägar in, där man kan erbjuda en kortare officersutbildning till akademiker som har militär grundutbildning. Sen kan vi notera ett ökat antal sökande till Försvarshögskolan när det gäller officersprogrammet. Tack. Jasenko Omanovic, Socialdemokraterna, dagens sista frågeställare. Tack, herr talman. Snart går vi till val i 28 länder, men det finns ju kvar en del länder på västra Balkan som vill jättegärna komma med i sällskapet. De har ju inte, en del av dem har inte firat igår 74 år utan 24 år av fred, vilket innebär att de har helt andra utmaningar än vad vi har ju i resten av Europa. Därför vill jag ju fråga, och de utmaningar är ju liksom hög arbetslöshet och bland annat och mycket annat, där klimatfrågan kommer ju långt ner på dagordningen. Konsekvensen blir att det blir ju väldigt mycket föroreningar i samhället runt omkring i de länderna, där plasten är ju en extrem problem. Därför vill jag ju fråga miljö- och klimatminister: vad kan vår regering göra för att hjälpa dessa länder att lyfta frågan på dagordningen och jobba med det mer konkret? Tack. Miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet. Tack, herr talman, och tack Jasenko Omanovic för frågan. Ja, plast i våra hav, plast i naturen, det är i sanningen en global fråga som har stigit på dagordningen väldigt mycket.
Vi stödjer från svensk sida utvecklingsländer genom vårt bistånd för att man ska kunna utveckla återvinningssystem och sophanteringssystem. På EU-nivå så ger vi ju förstås inte bistånd, men däremot så behöver vi ha gemensam politik och att etablera ett antal återvinningsmöjligheter eller raffinaderier för plast är någonting som vi driver. Vi driver också att förbjuda export utav plastavfall ifrån unionen under Baselkonventionen, eftersom det här är ett miljöfarligt avfall om det hamnar i naturen. Och tyvärr har vi ju sett att plast ifrån Europa hamnar i havet i Asien när man har exporterat till länder i Asien. Tack. Så vi jobbar också för att förbjuda det. Tack så mycket. Då är frågestunden slut.